Hur ser genomsnittsjournalisten ut i Sverige 2017? Det ska vi på tidningen Journalisten försöka ta reda på. Och därför befinner vi oss här på ett regnigt Södermalm. Där vi har hittat en person som vi tror vet en del om den saken. Martin Ågård, kulturskribent på Aftonbladet. Hur ser genomsnittsjournalisten i Sverige ut? Ja, nidbilden är väl en allmänt utskrattad och avskydd sociala medienarcissist med oklara arbetsförhållanden bosatt på Södermalm i Stockholm. Passar du in på den här mallen själv, tycker du? Ja, det börjar sjunka in lite att jag nog gör det faktiskt mer än jag trodde. Så ja, jag kanske är en genomsnittsjournalist. Du är 46 år, bor som sagt på Södermalm och är vänster. Det här är väl centrala drag i en genomsnittsjournalist i Sverige? Vi kan nyansera och diskutera hur väl den beskrivningen passar in på mig själv, men det verkar inte bättre än så, ja. Martin Ågård, tack så mycket. Om det är så att du vill läsa mer om genomsnittsjournalisten, då kan du öppna nästa nummer av tidningen Journalisten, där du också kan testa om du är en genomsnittsjournalist.